Johan Lindgren och är 36 år. Jag bor i Emmislöv. Jag är mjölkbonde och driver en kravcertifierad gård. Jag längtar efter en tjej som kan ta mig med storm och som, ja, kan göra så jag blir knäsvag för en gångs skull liksom. Stå och blinka, det ser löjligt ut. Ja, jag längtar efter pussar och kramar, det är väl något som jag saknar. Det tycker jag. Jag tror det är päron om jag inte är helt ute och reser. Och det kommer jag ju äta upp givetvis. Visst kan jag charma en tjej om jag träffar på rätt person liksom. Det tycker jag. Ja, så vill du ha lite kärlek och romantik i sommar, tveka inte utan skriv ett brev. Gå in på tv4.se och läs mer.